på dig! Ja, vi har ju glapp i grävmaskinen och måste ta bort grävaggregatet från själva maskinen. Inget som gör sig självt inte. I lördags började vi på arbetet och släppte del 1. Och nu här kommer del 2. Och det är så att ett par kvällar här nu i veckan så har vi fortsatt arbetet för att dela på grävmaskinen. David har sågat upp och kört hem vindfällor efter stormen Dave. Och de ska ju användas till ställningen som vi nu ska bygga när grävmaskinen ska i 2 delar. Det blev ju ett gäng med vindfällor efter stormen Dave. Och de tar vi hand om nu. För vi tänker att vi ska bygga upp någon sorts stabil ställning här nu så armen kan vila på grävaggregatet. Exakt. Vi var ju lite inne på att kanske ha traktorgrävan. Ja. Och stötta den här under och upp med kanske pallgafflarna och så. Men Sen är det ju så med när man ska ihop det här, tänker jag det är bra att kunna ha något att lea lite med och hålla lite med. Så för det kan ju hända att man ska så här det här och sen tar det någon vecka innan man får tag i prylarna som ska beställas. Så kanske vi inte behöver binda upp traktorgrävan redigt. nej. Men den kan behövas som lite reserv ändå kanske. Ja. Vi får se. Men den blir liksom ingen permanent ställning. Nej, För den kan ju också, trycket kan ju liksom... den sjunker garanterat. Så vi tänker vi bygger ihop något här. Och sen, alltså det är så med att den är ju 1,80 planerskopan så den står ju rätt stöddigt. Men det känns ju såklart bra att ha något extra ändå. Jo. Det ska det inte. Nej. Safety first. Yes. Så någon typ av stöttad takstol. Får se hur det blir det här. Vi har en idé. Vi kämpar på. Det är inte så fint väder idag. Det är sånt väder måste tvingas ut. Men då kör vi. Yes. Yay! Då mäter vi lite snabbt och sågar sedan till en av stockarna. Vi slår lite med en mindre stock för att få den stora stocken på plats. Sen inser vi ju att vi har ju en grävmaskin och kan då lyfta armen lite lätt. Sedan ska de övriga stockarna komma på plats. Och vi justerar i både nederkant och i överkant mot bommen då. Och vi gör samma sak på andra sidan. Vi skruvar fast ett gäng brädor också då som håller ihop stockarna. Det känns gott. Betydligt bättre väder än meckade sist. Det kan man ju säga. Vi skulle aldrig tagit kvällen då, vi skulle bara ha fortsatt. Men nu regnar det faktiskt inte jättemycket. Jag är inte så söt att jag smälter, det är möjligtvis du. Ja, vi behöver inte svettas i alla fall. Nej. Nu börjar det bli kvälla. Det var ett gott, vi höll på ikväll. Vi gick ut sent, eller hur? Så Vi gick ut sent. Ja. Och blir färdiga sent. Men så är det när man ska jobba också. Jag skulle varit hemma mer. Ja, för vi har ju riktiga jobb ju. Kan inte bara på att latcha hemma. Leka, ha kul. Nej. Så ja, det är lite mörkt här nu.
Men en liten ställning har vi fått ihop. Ja, det känns bra. Så har vi jackat ihop det här med, så jackat ihop den här som inte ska hoppa isär. Mm. Och det är lite extra, vi tror ju att den står av sig själv, men det skadar inte. Nej. Gött, gött! Ny dag, nya tag imorgon. Yes. Tjo tjo! Ja, idag regnade det inte. Vi fick ju på plats den här ställningen igår. Då var det inte lika mycket glädje kan man inte säga. Vi var lite deppigare i humöret kanske. Det var marginellt. Nej, jag vet inte. Men det var lite blött och började bli mörkt. Ja, och kyligt. Ja. Men man hör nu även fåglarna är med oss idag. Och tycker att yay! Perfekta och håller på att greja med en grävmaskin. Exakt. Mm. Så... Fågelklacken är igång. Hejaklacken. Mm. Det är bra. Mm. Kanske vi får loss de här 2 sprintarna idag. Mm. Det hade ju varit nice. Det är tanken. Så då ska ju de här... Vi ser här. Där och där sitter det sprintar som ska ut. Sen är det lite hydraulslangar i vägen där, så vi får se om vi kan flexa lite på dem kanske. Vi har ju skruvat loss själva blocket där nere, så det kanske går att le lite på det. Så vi får några centimeter goda. Mm. Så ja, Ja. och vi har ju ställningen här som ska ta hand om oss, Exakt. kan man väl säga. Ja. Så ja, då kör vi! Spänna upp den här lite. Yes. Drar du den? Yes. Vänta lite då, jag ska bara flytta på mig lite. Nej du. Ja, men det... Flyttar det på sig lite? Ja, det är faktiskt. Vi ser. Ja men där borde Kommer det fram lite? Inte riktigt, men... Ja. Det har aldrig varit så nära. Precis. Kolla, det funkar bra ju. Ett kugg till. Ja. Körs så bra. Nu är det bara spänn i grejerna. Ja. Goa, hårda. Men det blir nice ju. Så nu börjar lyfta lite i den här med, ser man i blocket då. Mm. Gött! Vi försöker framkalla lite glapp också så vi kan få ut de där axlarna. Mm. Utan att förstöra något. Ja. Där ler det till sig lite. Jag vet inte vad kan...
vi kan lossa här lite. Skitbra. Nice! Svinbra ju. Jag känner inte Oh, på yeah. sidan här. Ja. Jag får ha den på fötterna. Aha. Men det går ju jättebra. Det går ut. Vad sjukt. H7 är snäll. We love you H7. Det kan man säga att det sitter ju inte i spänn, gör det inte det. Nej. Så det är jättekul att det är helt klart. Ja, precis. Ja, ska vi... Vi kan bara fortsätta. Det är som att den här slangen här nu... Jag vill ha en sväng till här. Skitbra. Räcker det? Ja, jag tror att det kan räcka. Jag vet inte, eller... Nej, kanske inte. Jaha, åker den upp i det. Där, jag ska ha där. Det är ju väldigt löst. Ja, men jag tänker om vi tar ut denna kanske. Kan vi sen den. Och så kanske vi kan dra hela, eller hela slangpaketet hitåt. Kolla så nice. Det kunde flyta på så här bra. Kul. Kolla så nice. Här tar ni här nere. Frågan är... Vad sa du? Det går väl att vrida på. Ja, jag tänker det med. Så det är Ja, men det är nästan att den behöver sänkas för att... Alltså att hela slangpaketet behöver ner lite. Men nu går den i det här. den här gången. Ja. Den här slangen, kan inte du flytta på den nu? Vilken... Den här, ja. Vänta. Så. Oj, oj, oj. Det är sjukt. Det är lite... Vi ser. Jag tar den. Nu du. Nu är den här. Ja, jag låter den. Kan du skjuta eller? Ja, vänta lite. Kan du ta kameran? Jag hjälper till på att upp det lite. Yes. Tack. Så bara se här. Vi kan vrida lite. Hade vi kunnat putta till den lite så den är lite mer... Vrida den lite hitåt. Ja. Det är risken att den här slangen här, denna. Det är för jävla. Ja, Den svinkutten och... ja. En lite kläm här på. Så. Jag snubbar plankan av Algeon. Tack. Vänta lite. Det var... Stoppa lite. Sjukt kul. Frågan är... Ja, där. Bra.
Tummi. Ja, men det är bara egentligen, den sitter liksom bara fastkilad, så egentligen bara de här, att man drar till lite eller någonting så får man ut den. Den är ju liksom helt lös. Oj. Just det. Det går bra. Och nu är det inte långt kvar ändå. Bra! Give me five! Woho! Ja, du får slå till med nävarna, tack! Gött! Fan vad nice, jag trodde någon skulle sitta lite värre. Oh yeah! Ja, den här uppe var på närmst hytten. Fasen vad gött alltså. Tack Åke. Så man kan säga att våran takstol var ett lyckat koncept här. Ja. Några timmars kvällsmäck. Japp. Blev snabbmäck denna kväll. Kul! Ja, sjukt kul. Ska vi försöka backa lite med? Det var ju lite också varit spännande i och för sig. Ja, men jag tänker vi kan ta bort dem här så länge. Yes. Så bara märka upp det kanske. Ja. Det var lite kul. Som det spänner i något heller. Nej. Ta sig. Mm.
kladd. Ja, Det var ju faktiskt helt okej det här ju. det får man ju säga. Gud, känner mig lättad nu. Det har gått så här bra. Ja, Vad känner du? känns riktigt gött. Mm. Ja. Ja, kul. Kan vi ta och mäta lite och se vad det glappar och beställa lite grejer. Mm. Gött att få shoppa lite. Ja, Mm. det är ju tur de håller länge för det är inte helt gratis sådana här grejer. Men Nej, så är det ju. så Det är är ju det. helt okej att betala för kvalitet. Mm. Ja, bra. Ja. Knappt kladdigt sig. Mm. Man kollar, det ser ut som att det glappar i själva leden bara att den här yttringen är stum. Det är precis det vi vill. Ja. Och då behöver vi inte hålla på och linjeborra. Det hade ju varit skönt. Och slippa det, ja. Verkligen. Yttersidan. Mm. Kom det en från insidan med. Oj, oj, oj. Ja, det glappar på rätt ställe. Vi vill ju inte glappa här ute liksom. Du vet att det sitter en låsring där, men jag ser att själva ytteringen sitter fast. Det är supertrevligt. Mm. Kika på andra sidan också. Ja. Ja, det ser ut som att det är GE eller ledlaget här som är paj med, så det är ju svinbra ju. Skulle säkert glappa lite, men det här känns som ganska mycket. Kul! Ja. Kunde ju alltid varit värre. Det kunde varit jättemycket värre. Mm. Så, ska vi ta och mäta lite med det här. Så kanske någon vet vad det ska vara för normalt spel här mellan axeln och hålet i själva grävmaskinen. Mm. Vi kan hitta det någon Åkerman kan vi ha liggande. Om inte Ja. annat. Och är du denna någon som har koll på detta så skriv gärna en kommentar. Det har varit jättebra. Mm. Ja, det går framåt. Gött! Och det är kvällssol och vackert. Ja, det är annat än det vi hade igår som vi sa innan. Ja. Fåglarna är superglada. Till och med dem. Till och med dem. Det vill säga, de brukar vara rätt glada överlag. Och nu ligger sjön spegelblank med. Sjukt fin kväll. Härligt var det. Så man känner att det är lite trappa här. Men de ser ganska okej ut, men visst. Ja. Typ 79,8 skulle jag nog säga. Så är det lite släta. Får skaffa ett annat verktyg. Mäta med. Mm. Ja. Hur verkar den andra då? Axlarna är nu uppmätta. Måttet är ungefär 79,7 till 79,8 mm. Och öronen som sitter i själva maskinkroppen
är mellan 80,35 och 80,65 mm. Nu ska vi beställa hem nya ledlager och nya axlar. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha det fint. Hej då! Ja, spännande.